Hej allihopa! Nu är Doggy tillbaka med en ny video. Idag blir den första Doggy berätta i 2018. Och idag ska jag berätta om datorer. Det som är bra med datorer, det är ju bra, för då kan man ju sitta och redigera en video. Ja, man kan spela in en video, spela spel, allt ni vet. Skriva manus och allting ni vet, jag vet inte precis. Man kan ju söka på något om man vill. Ja, det går jättebra. Men något som är viktigt man måste ha till en dator är skydd, såklart. Ja. Men de flesta lärare på min skola har inte skydd. Men har jag förvarnat dem, så har jag förvarnat dem. För jag gjorde en video när jag pratade om att man måste ha skydd till sin dator. Ja. Det är viktigt. Ja. För den här datorn jag har är MacBook Air. Och den kostar 10 000 kronor. Och med tal ska jag köpa en egen. Det här är bara min skoldator just nu. Ja, någonting. Och man kan ju söka upp sånt man vill. Man kan söka upp spel om man vill. Ja, eller göra massa annat om man vill. På en dator. Ja, man kan ju redigera bild. Ja, och redigera musik och allt och ljud, ni vet. Och göra en bild till en video. Som jag ska bild till den här videon också. Ja, söka upp något som man vill. Söka upp Googles, mat eller vad som helst, ja. Och söka upp om det är rätt eller fel och allting. Och felstavat eller rätt stavat eller någonting, jag vet inte. Nej, men det var lite sånt jag ville berätta om datorer idag. Gilla, kommentera på det. Ses vi imorgon. Sista videon innan skolan börjar igen. Hej då!